Välkommen till Förbundet Unga Forskares riksstämma 2009 som denna gången hölls i Bålsta utanför Uppsala. Den helglånga riksstämman är förbundets årsmöte och samlar unga forskarmedlemmar från hela Sverige. Under riksstämman både sammanfattar man det gångna året samtidigt som man bestämmer om förbundets framtid. Just nu håller vi på att gå runt till olika föreningar. Ja, olika föreningar går till varandra och frågar om deras verksamhet och så vidare och liknande saker. Så nu ska vi gå och intervjua dem. Hallå. Hej, har ni tid? Ja, absolut. Alltid. Ja, kan ni berätta om er förening? Vad gör ni för något? Vad är det för förening? Distrikt då, UFÖS. Vi är ju en sammanslutning mellan olika föreningar just inom Östergötland, Småland och Gotland. Och vi är ganska kända för att hålla ett antal olika kurser varje år. Och just att våra kurser slutar på Q är lite vårt signum. Vad sa du för något? Att våra kurser slutar på Q, det är lite vårt signum. Vad har ni för kurser? Vad är det mest populäraste kursen ni har? Kolmården-kursen. Och vad gör ni där? Det är en etologikurs som är förlagd till Kolmårdens djurpark. I år kommer den vara 1-3 maj. Och där man får göra lite trevliga saker. Man får gå in och gosa med vargarna till exempel. Jasså? Det låter trevligt. Den är väldigt populär. Vi har inte så många platser på den, men den brukar alltid vara högt tryck på, man ska säga. Något annat intressant vi har som brukar också vara ganska populärt är TQ och IQ. IQ är vår introduktionskurs, vanligt kallat IK i alla andra distrikt utom oss. Samt TQ som är vår tetrakurs. Och vi är i väldigt stort behov av projektledare, så snälla människor, bli projektledare för oss. Okej, så... Det är jättekul. Det är jättekul att vara projektledare för oss. Vad tycker ni är så jätteroligt med att vara projektledare? Kan ni förklara? Alltså, man får genomföra våra kurser eller andra projekt. Man får träffa de trevliga ösmänniskorna. Och helt enkelt ha väldigt mycket roligt. Ja, tack så mycket. Ja, här har vi två stycken på riksstämma. Vad heter du? Angie. Vad heter du då? Sanna. Hej, jag heter Navid. Och hur känns det att vara här på riksstämman då? Det känns jättekul, alla människor är jättesnälla och vi har träffat massa trevliga nya människor. Fått massa idéer. Ja, det är jätteroligt och kul. Och... Är det er första riksstämma? Ja, det är det. Jag har aldrig varit här förut. Varifrån kommer ni? Linköping. Vilken förening? OCD. Och vad är det föreningen? Vi sysslar med matte främst, alltså tävlingar och så, inom matte, fysik och kemi och så. Hej, vad heter du? Anna. Varifrån kommer du? Det här var läskigt. Linköping. Linköping. Med i tentföreningen, säger jag. Ja, precis. Första årsstämman, riksstämman? Ja. Spännande. Har du träffat nya personer? Och... Många gamla bekanta, eller vad man ska säga. Fast ja, det är en del nya ansikten. Men det här är ju första dagen, så man har inte lärt känna alla. Men ja. Och vad håller ni på att diskutera här då? Vi får reda på lite om matematikföreningen, så ja. Är du intresserad av matte? Ja, kanske lite mer biologi, men ja. Jag gjorde faktiskt en insats. Tack så mycket, jag ska kolla på vad de pratar om. Jag tänkte 6 poäng på hela den... Ursäkta mig. Hej! Hej! Vad pratar ni om? Matematiktävlingen, skolornas matematiktävling. Vilken matematiktävling? Den nationella. Ska ni delta där? Ja, jag har redan gjort det i år, fast, eller var det förra året? Jag fick säkert 6 eller 8 poäng av 42, så... Oj. Riktigt imponerande där. Ja. Verkar svårt. Ja, jag fattar ju knappt uppgifterna. Så. Kan du... varifrån kommer du förresten? Göteborg. Och du kommer från Mofus. Mofus, ja. Och vad gör ni? Ja, vi gör väl så de flesta sådana här små föreningar. Vi har kul helt enkelt. Ja. Men tack så mycket. Yeah. Ja, var du också David har vi här. Hej. Hey. Var du också med på matematiktävlingen? Ja. Hur gick det för dig då? Det gick rätt bra, delad sexa. Ja, det låter jättebra, delad sexa. Hur många deltagare var det? Jag vet inte, alltså det är ju rätt många över hela Sverige så... No.
Kan du berätta något mer om matematiktävlingen? Hur var uppgifterna? Vad handlade det om? Alltså det är rätt mycket logiskt tänkande. Den är väldigt mycket annorlunda från den typ av matematik man möter i gymnasiekursen eller i skolan. Alltså det är mer tänka och fundera, inte lika mycket så här tillämpa satser, alltså bara räkna, utan det är mer så här bevisa saker och det. Liknar lite mer matematiken på universitetsnivå. Skulle du rekommendera personer att vara med i tävlingen? Och varför i så fall? Ja, det är en jätterolig tävling som har lite annorlunda matematikuppgifter. Det är jättekul. Många tycker i gymnasieskolan tycker att matematik är svårt. Vad kan du säga till dem för att de ska liksom bli mer intresserade av det och kunna hålla på med det? Har du något tips? Alltså jag skulle ljuga om jag skulle säga att gymnasieskolornas matte var någorlunda vettig. Det är i princip tillämpningar till övriga ämnen man läser i gymnasieskolan. Skolverket har lyckats väldigt bra med uppgiften att göra matematik så tråkig som den bara kan bli. Jag gratulerar dem från botten av mitt hjärta. Grattis! Har du tips som man kan göra det roligare? Roligare? Ja, men framförallt så bör man ju läsa matematik som mer handlar om att se mönstren. Alltså förstå, bevisa satser, se hur saker hänger ihop. Inte hålla på att räkna ut några tal som ingen egentligen bryr sig om vad de blir. Okej, okay. Tack så mycket. Förbundet Unga Forskare är ett ungdomsförbund av och för ungdomar och finns i så gott som hela Sverige. Förbundet har många syften. Bland annat att inspirera unga till att studera. Ett annat syfte är att lära ut om och uppmuntra demokratiska värderingar och tillvägagångssätt. Något som görs på ett väldigt påtagligt sätt eftersom det är medlemmarna själva som bestämmer genom omröstningar och majoritetsbeslut. Det har varit fantastiskt roligt. Det har börjat väldigt intensivt med många bra beslutspunkter och vi har redan hunnit avhandla verksamhetsplanspropositionen, vilket var väldigt glädjande, och det var roligt att se att det var så många förslag på förbättringar och att det var en så pass enig stämma som antog förslaget i slutändan. Ett populärt inslag under riksstämman var det så kallade påverkanstorget. På ett sådant har man satt upp motioner och propositioner för allmän beskådan. Sedan får vem som helst skriva kommentarer och komma med synpunkter på egna lappar som sätts upp bredvid. Om tillräckligt många sedan stödjer de nytillkomna förslagen så kommer de att behandlas under den ordinarie stämman. Vi har jobbat jättemycket inom förbundet det senaste året med att kvalitetssäkra vår verksamhet överlag. Att se till att allt det som är bra i förbundet bevaras, att vi ser till att vi inte riskerar att någonting händer, utan att allting är tryggt och säkert och att det fungerar på ett kontinuerligt och bra sätt. Det har varit extremt viktigt för oss. Och vi har redan tidigt sett ganska stora resultat av detta. Bland annat så har vi haft en väldigt stor medlemsökning det gångna året. Antalet föreningar har ökat med över 60%. Förlåt mig, över 40%. Antalet medlemmar har ökat med över 20%. Och det är en fantastiskt stor framgång. Vi har haft oöverträffade framgångar med såväl projektbanken som utställningen. Med fler regionala utställningar än någonsin och mängder med häftiga projektarbeten från hela landet. Vi har även bedrivit TEND som verkligen pushar det faktum att vi strävar efter att låta unga inspirera unga. Någonting som är centralt för förbundet i allt vi gör.